Hej, Alexander Chakoi, hur ser du nökter vi slid i det? Rymliga väl nökter att få strid det. Det är ju förra matchen så vi spelar med det och vi är ju i botten och så. Att strid det är gott nog. Så han färd det säkert någon men får så då säga. Jag bestämmer hej ölen jag var möjliga och jag sätter hålla sälja. Vad är det som gör att tar få bollen? Ja, det tar ju ganska över Jakobs tecknar några hur goda bjärgingar och det är helt vi är helt i det här kanske tar ju få också in där och men så att vi kunde ju få finna jakt och sista måste. Det ser ut som att det är rättligt gott plats i vänstra sidan att täcka här som två värst. Vad var det som hände i synen som gör att det finns såna möjliga? Ja, det var ju inte det så så här på vi alltså jag alltid ta alltså vi startar väl och så är det kanske så att vi kommer till långa möjligheter och kvui det kan så kranna det så svär på. Nu har det förra steg gånger där framåt jag kör. Ja, alltså som man hickar efter det så det har spalt från ontan som att Norge Väster tar väl framstig från Disney Naren och vi fåglar för Tofton. Vi vet att vi har nått botten ta och är vi uppe i rätt nu ja. Tack för det Henrik.